straffspark och det är Juventus som gör den. Och då kan vi nämna på en gång att Nedved är på vänsterkanten och Oliveira på höger. Som tvärt emot vad vi hade fått för uppgifter. Djurgården kommer att få ganska mycket att göra naturligtvis försvarsmässigt. Får vi se om de kan lyfta upp spelet. Hussein är väl inte den spelaren som kan ta emot och kanske hålla i bollen allt för mycket där uppe. Han är väl en lite annorlunda spelartyp. Ja, det är ingen target player på det sättet att man lägger upp när han håller ifrån en massa spelare. Men en backlinje som han gjorde ner i Turin på ett mycket bra sätt. Nedved fick sen trycka ut av Mattias Konsa. Och Nedved har haft problem med ett knä, är det va? Och han har varit borta någon månad här. Lippi som tog över förbundskaptensrollen. Första möjligheten för Djurgården då, in med bollen mot Andreas Johansson som sparkas som kull. Ingen åtgärd från Poll även om Andreas Johansson. Ja, Djurgården är väldigt heta på domaren. Hoppas att Marcus Johansson inte är allt för illa däran. Ja, det träffar illa i alla fall och möjligt att börja blöda. Lite stirrigt hos Juventus känns det som. De har väldigt bra Montero. Djurgården väljer att inte stressa speciellt högt upp utan vänder tillbaka istället. Storm fick inte tag i den bollen. Här ute finns nyta på Oliveira. Marcus Karlsson blir lurad. Farligt nu. Oliveira kommer. Pressig ner. Och där är ett mål för Juventus. Del Piero. Ja, mardrömstart. Mardrömstart för Djurgården naturligtvis och flera olika komponenter naturligtvis. Det som leder fram till det fina inlägget och stenhårt kommer också. Finns inte någon möjlighet att göra det, bara stöta in där. Oliveira och Del Piero sätter den första lilla spiken i Djurgårdskistan. Lassi. Arne. Lapupa löper då i djupled, men Montero faller ner på den ytan. Arning in mot Hussein. Utmanar Turan där, gör det bra också. Djurgården kan ta med bollen. Andreas Johansson kunde kanske ut bollen mot Marcus Karlsson istället med det. Trezegué. Lapupa tillbaka bollen. Arning. Sen. Lyfter in bollen då mot Stenman som trycker sig upp, men Turan var emellan. Lepier låter bollen. Sambrotta in med bollen mot Trezegué, men det blir Storm istället. Bra boll från Stenman ut mot Hussein som är ensam mot Turan. Kan han springa förbi honom? Händer emellan mot honom och Emerson. Lossar bössan nu. Rosko! Bra Tobias Hussein. Hörnar vill Djurgården ha, men får det inte. Ja, det är precis det där som Djurgården behöver. Att spelare tar de där initiativen. Och det var det här man önskar av Hussein, att han vågar det här. Det här gör han oerhört snyggt. Väntar in, går mellan två spelare, bara en yttersida. Tar hela vägen och går på skott. Jag tror faktiskt att han borde ha en hörna också. Framspel. Det är inte vilka spelare som helst som man svingar sig mellan här. Sambrott och Emerson. Nej, och där ser vi klart och tydligt att han borde ha haft en hörna. Läget kommer helt rätt. Del Piero skott, Turais räddning, Nedved skott och Marcus Karlssons ben som står i vägen. Oliveira igen, Del Piero samarbetar med honom. Nedved har yta ute på vänstersidan, farligt, farligt. Måste koncentrera defensiven i alla fall, att få ner farten. Hussein då, möjlighet för honom igen, går förbi Turan, kommer han långt, skjuter. Nej, passar mot Andreas Johansson. Arning, chansen inte över än. Arning, bra skott! Det är mål! 1-1! Djurgården, Juventus! Ja, vilket skott han får på. Jag såg på uppvärmen, de tränade sådana där små väggspel och skott. Och han drog in tre stycken i den gaven, så han var inskjuten där och fick den perfekt ju. Ja, men det är vilken tur att det var just han som fick den. Ja, det var tur det. Nej, men det är riktigt snyggt.
Tillbaka spel var Popa. Tar emot den med högerfoten, går direkt på skott och får på en drömträff i hörnet. Men jag måste faktiskt säga att ja, det är klart att Haning ska ha en enorm cred för det skottet. Men Tobias Hussein har öppnat den här matchen mycket, mycket bra. Det är han som river hål både på högerkanten och på vänsterkanten hela tiden. I den 19 minuten är det 1-1. Del Piero framåt Nedved som faller nästan farligt nu. Nedved. Kuraj kom ut mycket bra. Nedved föll där. Jag vet inte om du har någon synpunkt på den incidenten. Det här knä som han har haft tidigare. En ganska tuff smäll han får här. Ja, det är en, ja, jag tycker inte det. Det är en bra glidtackling och Turay kommer ut väldigt snabbt också, så att snurrkast från Bakupa. Det är långt mot den främre stolpen. Fick inte riktigt tag i bollen här. Lite problem. Inne bollen i Bakupa via Del Piero. Lite diskussioner. Svänger tillbaka, kommer nästan innanför honom där. Det är ett bra skott. Det är lite skruvat, hårt men ändå lite skruvat. Del Piero. Bollen är i spel. Jag tror att Djurgårdsspelarna har fått order om att när Nedved får bollen gå in på honom så hårt. Oliveira. In med bollen farligt. 3-2-1 för Juventus. Det var ju ingen chans det där, Pelle. Det är för enkelt. Det är för enkelt. Men å andra sidan är det det som är skillnaden också mellan de här två lagen. Man får inte tappa bort en spelare. Man kommer ta på någon spelare faktiskt väl om det bara glider vidare. Men avslutet är ju väldigt vackert också. Vrist ner i ena hörnet. Och där har man sett vad de gjort tidigare. Klockrent. Benskyddsvrist. Men det var för många djurgårdare som stirrade på bollen där, kan vi väl konstatera. Ja, men det var... Vilket avslut av Trezeguet. Ja, och spelet på kanten också. Väggspel, bra inlägg. Han ser att Trezeguet står där. Det är precis på läppen och bara slår till. Sambrotta, bra inlägg. En benparad och det är inte så... En plåstring. Det är handen tror jag faktiskt. Bollen mot Sambrotta. Del Piero nu flyttar till vänstersidan. Nedved, Sambrotta, varning. Bra tryck på det skottet men över. Mycket snyggt. Och det är klart när man fokuserar en hel del på spel på vänster. Långt upp i planen, då såg det ganska bra ut. Marcus Karlsson in med bollen. Kuivas står uppe. Hussein med högen. Skapligt skott. Lyftningen från Marcus Karlsson via Koivasto och en inte alltför bra träff. Del Piero tar hand om frisparken ute till vänster då. Många Juventus-spelare i straffområdet. Främre stolpen! Och det är 3-1 för Juventus och det är Pavel Nedved. Trilla ner. Se här, det är tre Juventus-spelare som ligger först in i den duellen, som ligger framför sina Djurgården. Jag vet inte om de försöker ställa offside, att det är där de står och väntar på så att de inte vågar löpa. 1-3. Du ser när inte gett upp hoppet. Kommer en mot en mot Turan. Kan hitta skottläget också. Gör det. Bra skott! Hörna för Djurgården. Och det är Tobias Hussein som skapar saker och ting framåt för Djurgården. Och han har absolut samlat på sig flest pluspoäng i Djurgårds lägret den här kvällen. Ja, varje gång han får bollen så gör han någonting bra. Ja, det verkar lite som rysk roulette kan man säga. Bra jobbat av Barsom dock, som tog det här jobbet hem och nickade tillbaka bollen. Marcus Karlsson är helt levrad. Och bråkar lite grann med Oliveira. Tycker Marcus kan kliva tillbaka istället och koncentrera sig på sin försvarsuppgift. För... Det såg inte speciellt farligt ut, själva incidenten. Det är onödigt av Marcus att sätta upp handen i ansiktet. Det har han ingen anledning till att göra. Rakt på Turan. Oliveira. Och nu får Marcus Karlsson ett gult kort. Det där är ju så onödigt.
som var tidigare. Nej, jag vet inte om jag tycker han står bara där. Det är en dålig... Försöker skarva bollen vidare och så står han där och springer in i honom. Så farligt är det faktiskt inte. Han hade säkerligen gjort ont, det tror jag nog. Hade det inte varit det där gruppet innan där så hade domaren inte tagit upp det. Nej, det tror inte jag heller. Det håller jag med om helt och hållet. Det var för tydligt. Han ville göra det. Det kom så nära inpå. Kreativ och kan, om man kan höja sig några snäpp, bli ordentligt bra. Men lite för lätt så här långt tycker jag. Blandat för mycket och lite för enkelt att plocka bort med kraft. Det här bytet, ja, nu hör du mig hoppas jag. Vad finns det för taktiska skäl till det? Vet du, har du hört någonting? Och han är snabb och kan hitta på en hel del. Oliveira offside på Trezeguet. Så ramlar Trezeguet lite olyckligt där, men det ser ut att gå bra trots allt. Jätteutspark upp mot Andreas Johansson. Som Marcus Karlsson står i alla fall i vägen. Sparkar en del på foten där, måste man väl tillstå. Så att, han springer in i kroppen ordentligt också. Jag förstår att när... Många djurgårdar nu. Hussein som har tagit, han ska nog slå den hårt mot mål för att bara få någon skarv. Den blir lite högre än kanske förväntat. Barsov. Det fanns ingen yta för honom att... Koncha. Juventus flyttar väldigt långt in med hela sitt manskap. Arning som hade ett bra skott i första halvlek. Lossar bössan med vänster fot den här gången. Men det var en ärtbössa. Han blir rejält stressad på slutet av Nedved som jobbar och ligger strax bakom. Lite märkligt försvarsspel av Juventus som backade jättelångt. Kommer farandes här. Se hur mycket det egentligen tar på. Oro, det är ordentligt smäll på låret. Samtidigt är reaktionen i sådana situationer, så då är det här bra avstånd. Här kommer Koncha. Och Barsson försöker på en variant där. Ja, det är fult gjort. Men kanske ett tecken på att Juventus har slappnat av lite grann. Kan vi inte trycka in en boll här nu då, med 10 minuter kvar att spela? Så får vi lite liv i matchen, lite nerv. Arning tar hand om frisparken från vänster. För lågt slagen tyvärr. Bollen till Koncha, Djurgården har dröjt sig kvar i Juventus straffområde. Lyftningen då in mot till exempel Koivisto som inte nådde bollen. Men att man gör lite amatörmissar, om man säger så. Ja, det är precis så jag menar. Det är precis så jag känner. Här kommer Salajeta. Det här är bra spelat däremot. Och det där är 4-1. Ja, och det är precis det vi sitter och pratar om också. Man tappar in exakt liknande situation ännu en gång. Det har varit närskott varje gång. Om man lägger ihop antalet meter som bollen har färdat från sista spark till den har kommit över mållinjen så kanske det är 4-4 det, så är det naturligtvis det nu. Juventus kommer att göra ett byte till för att låta nyförvärv från Oxfam Capo få glida in i handlingarna. Nu gäller det att ta vara på det bara och förvalta det i allsvenskan här med. Där man fortfarande inte ligger på en jättebra position. Nej, men där är man i alla fall kvar i spelet. Men här är Djurgården utslaget ur Champions League. Däremot så är Juventus, som många trodde, naturligtvis vidare. Ja, och de är naturligtvis lättade, nöjda. Och nu kan de gå vidare in i säsongen med ett, ja, på det sättet som de hade önskat. Dembo Turay och Trezeguet, 2-målsskytten i den här matchen. 4-1 alltså.